Ja, vi har ju två stycken världsstjärnor när det handlar om musikal. De firar just nu stora triumfer på hemmaplan, nämligen på Cirkus i Stockholm. Och då handlar det förstås om Jonas Gardells nya rosade musikal Livet är en slager. Vi kan titta på några bilder från en av repetitionerna. Man kan Säg till dem själv. De lyssnar inte på mig. Det brinner i lägenheten. Det är en björn bakom soffan. Och här sitter de, världsstjärnorna. Peter Jöback och Helen Sjöholm. Välkomna, god morgon. Tack. God morgon. Hörrni, ni har ju inte stått på samma musikalscen sen supersuccén med Kristina från Duvemåla, och det var ju 95. Hur gick det här till? Vi har nog längtat efter att få göra någonting tillsammans, men det har liksom inte varit några, eller i alla fall ja. Men det har liksom inte varit tillfälle, inte kommit grejer som har passat. Och vi har inte fått frågan heller förut. Och du har varit ute i världen. Och jag har varit ute och jobbat mycket och gjort andra saker under lång tid. Du har också gjort andra saker, filmat. Och sen dök det här upp. Jag hörde Helen sjunga en låt från den här musikalen på Mark och Jonas gifte sig igen. Igen? Ja, men de hade ju gift sig inte på riktigt. Eller för, de gifte sig i alla fall. Men du vet när lagen kom att man som gay får... Och då sjöng Helen en av låtarna som heter Som skapade föran. Och då blev jag så här lite nyfiken, vad är det där för någonting? För Fredrik Kempe har ju skrivit musiken. Och, ja, det kommer från en ny musikal vi tänkte göra på Livet en slager. Och då sa jag, ja, då anmälde jag mitt intresse. Och då förstod jag att Helena på gång. Och sen så började vi ha möten. De kom över till mig när jag var i London och spelade Fantomen. Och så spelade de upp låtar som jag blev väldigt förtjust i. Och historien, jag minns filmen, jag såg den på premiären när den kom för länge sedan. Och just att den här rollen, Candy Darling, var en gränsöverskridande, spännande roll. Och en person som jag ville gestalta. Och sen att var det en bonus då att Helen skulle vara med och att vi får chansen att jobba ihop igen. Vi har jobbat så himla lite ihop egentligen. Mm. Och lite har vi blivit förknippade med varandra. Ja, verkligen. Men ni sitter Christina ju lite grann ihop så där sen Christina. Ja, fast vi har jobbat så himla, och då sjöng vi nästan ingenting tillsammans. Nej. Och har gjort några, mötts i konsertsammanhang någon gång. Men så det här kändes jättekul. Men det är väldigt kul att göra så här, när man har varit bort från varandra så länge. Jag tycker att det är kul att se hur du arbetar idag. För vi var ju så gröna, eller nya, när vi kom med Kristina. Ja. Så det är väldigt kul. Och så har jag beundrat Helen, allt hon har gjort under den resan. Tills vi träffas igen och sådär. Men är det annorlunda att jobba ihop nu än vad det var då? Då var det ju... Vi var ju hyfsat gröna och det var spännande. Och det har ju varit det som har kopplat ihop att vi får göra något nytt igen. Som är lite oskrivet, även om det finns en film som förlagas. Så är det nytt, en helt ny grej på scen som ska skapas. Så det var det då med, men då var vi väldigt gröna. Mm. Nej, men fördelat att ha varit med om en sån grej, att vara med och skapa någonting från början, har nog varit bra för hela produktionen. Att vi har gjort det innan också, att man vet att resan är rätt bökig och knölig liksom, du vet, för att komma fram till, i och med att man inte har en förlaga. Men det var skönt att ha någon att hålla handen när han blåste och sådär. Berätta vad den handlar om då, musikalen. Livet är en slager. Jag spelar Mona Berglund som jobbar som personlig assistent till en kille som heter David som har en CP-skada och som skriver musik. Han har skrivit fantastiska låtar, varav en som hon fastnar för och skriver text till. Och mot Davids vilja så skickar hon in den till Melodifestivalen och kommer ju med. Och sen är det Candy Darling som är brorsan. Det har också det här med att alla människor ska få vara med. Att en för alla för en. Och att alla ska räknas in i samhället och få vara... Det är väl Jonas stora budskap liksom, i det här. Och en historia om svek och att hitta tillbaka. Syskonskap och om relationer överhuvudtaget. Hur skiljer sig filmen då från musikalen? Är det någon skillnad? Min karaktär är väldigt annorlunda. Eller den är annorlunda, eller har ett annat öde. I filmen så dör han i AIDS, Candy Darling. Men här valde Jonas att ta bort det. Men jag utsätts för hatbrott och lite andra kriser. Men så det är annorlunda. Och
Ja, alltså, jag kommer inte ihåg, jag såg filmen på premiären. Det var det, 87 eller kom det? Nej, men jag var faktiskt med som statist i den där filmen. Men det måste ha varit på slutet av 90-talet någon gång, tror jag. Ja. Alltså, medvetet för min del så såg jag inte filmen nu, men jag minns den ju tydligt. Så grunden finns ju där, men det är klart att det blir en helt annan... Det är helt omskrivet för scenen och en del... Jag tror man har utvecklat vårat lite syskonskapet också. Det har kommit in lite grejer också, den här... Att ni får jobba lite mer ihop än vad det var i filmen, kanske? Ja, lite grann, lite grann i alla fall. Nej, men jag tycker att det är spännande nu när premiären. Det var en väldigt intensiv repetitionsperiod och väldigt, det var väldigt tufft, tycker jag. Och sen hade vi premiär och så gick det väl vägen. Och sen har vi en fantastisk ensemble. Liksom alla är grymma dansare, vet, alla, allt på scenen. Och vid en ensemble-seger, verkligen. Folk har jobbat häcken av sig. Och det är roligt att se nu hur den utvecklas för varje föreställning som går. Att det... Och det är ju ynnest när man får jobba med någonting som får rulla ett tag. Att man liksom... Men så är det ju med teater också, med alla föreställningar. Att de utvecklas och att det är ju glädjen och utmaningen att föra det vidare hela tiden. Och det har varit... Och publiken är fantastisk. Alltså, det är helt sjukt. De står upp och de är verkligen med på allt. Både skrattet och gråten. Och liksom... Jättekul. Plus att vi också kommer från väldigt olika håll vad det gäller just hur vi berättar det här. Alltså, från ståuppscenen och komiker och musikalartister, skådespelare. Jättespännande att jobba med en sån grupp som ska skapa något ihop och kommer från så olika håll. Ja, men det blir bra dynamik i det på något sätt. Ja, det blir det faktiskt. Peter, jag vet att den här rollen var ju viktig för dig att spela. Och det har något med din halvbror att göra, det får du berätta. Ja, jag kan ta det. Jag drar lite kort. Nej, men jag har nog längtat efter att spela en sån här transperson. För att jag har i min familj, så min halvbror försökte ta livet av sig när han var 25 år. Tror jag ungefär, den åldern i alla fall. Men klarade sig. Min pappa räddade honom. Men han blev hjärnskadad och hamnade på sjukhus och dog när han var 50, ungefär 55. Och det var en stor familj. Så jag visste inte om att han var gay, för jag fick en annan historia berättad för mig. Och sen när jag var efter 30 så fick jag höra att han var även gillade att klä sig i tjejkläder. Vad tänkte du då? Jag tyckte det var så enorm sorg att man inte då kan få leva ut sitt liv. Och att han kände sig så pass... att han inte kände att han var värd att leva. Och det är väl lite vad Candy går igenom här också. Och när vi gjorde pratade om föreställningen så berättade jag det för Jonas. För att jag ville gärna få med någonting av det här. Istället då för att när han inte skulle dö AIDS. Så för att det fanns ett mörker i det här. Och jag tycker det är en så stark historia. Att man kommer fram till när man är 25 år att man inte vill leva. Så att man känner att man inte passar in. Och att man på något sätt inte kan se sig själv i spegeln. Och så. Och så för mig är det, jag gör det för min bror. Jag står upp för honom. Det har varit på något sätt läka familjesorgen och att det inte ska vara någonting man ska ha i garderoben och hålla jämnt. Väcker det mycket känslor då hos dig? Verkligen, det gör det. Det är även det, och sen också med syskongrejen för mig. Hur mycket det här växer upp i dysfunktionell familj och sådär. Vi har en scen, jag och Helene, som är en låt som heter När jag faller, som betyder jättemycket för mig. Det är spännande med sådana starka känslor. Jag tycker det är väl det som Jonas är väldigt bra på också. När han berättar de här historierna och tar upp de här grejerna. Att han vågar röra vid de här känslorna. Ja, det är häftigt. Vi har faktiskt ett klipp från föreställningen med dig, Peter, som kandidating. Okej. Fint. Och Jonas Helgesson. Ja, Jonas Helgesson, vilken kille. Vilken kille. Som spelar David. Just det. Och han är bra. Han är fantastisk. Det som är mest spännande också, tycker jag, är väl när vi satt ju en månad i maj och pratade lite liksom om rollerna och så där, och när Jonas förklarade sin livssituation, hur han har haft det liksom att växa upp och med sitt handikapp. Och Jonas har själv en CP-skada. Vi satt ju och grät. Alltså det var hur man blev behandlad och att något folk säger att man inte ska klara av vissa saker. Han har ju verkligen lärt sig prata, han har lärt sig gå. De sa att man aldrig skulle kunna gå. Han har gjort en resa som är helt otrolig. Man satte begränsningar för att han hade en CP-skada. Då kan man inte göra. Men han sa, jag kan.
Han vägrar begränsa sig. Det är mäktigt alltså. Det har varit inspirerande. Mycket. Din roll, Mona, hon är ju väldigt slagerfixerad. Hon har väl döpt sina barn också efter ja, just det. Ja, absolut. Jo, Carola, Lena P och Kiki och Anna Bok heter de, döttrarna. Men hur är ert eget förhållande till slager? Vilken är favoritslagen genom tiderna? Det är svårt, men alltså Främling gjorde otroligt stort intryck på mig och Carola. Det handlade förstås om henne och låten, men också vid vilket skede man själv var i då. Så den får jag säga är starkast för mig. Titta, där fick vi lite Främling också. Snabbt jobb. Ja, visst. Ja, nej, men det här är ju... Ja, men alltså, fantastiskt. Bränt sig fast hos alla som var med på den tiden, tror jag. Vi har inte gått någon förbi. Du då, Peter, vad är din favorit? Nej, men jag kommer ihåg Carola också. Vi gick i samma skola då, på AF. Men annars så tyckte jag att årets vinnare, Conchita Wurst, var ju fantastiskt, tyckte jag. Jag tycker det var en sån gammal hederlig slager. Lite old fashion, men det var mäktigt, tycker jag. Att han kunde vinna och att det var en statement, liksom. Men han var ju som fruktansvärt bra sångare också. Ja. Det var ju det som var grejen också. Hade han inte sjungit bra så hade det inte varit lika kul. Så hade det inte varit kul. Nej. Men det var väl egentligen bara låten som var old fashioned. Men det är väldigt mycket Måns. Det är rätt likt faktiskt. Måns med peruk. Hur länge spelar ni då? Ja, vi spelar fram till jul nu och sen så är vi pratat om förlängning. Ja. Vi får se, det blir nog våren också. Gud vad härligt. Jätteroligt att ha er här. Spelar ni idag? Ja. Lycka till vidare då. Tack för att ni var här den här morgonen.